1, 2, kör! Då gick det bättre i det tredje försöket, dock inte för betrodde 4 Vellum Paper som galopperar, så även 1 Maidan till tät 3 Orsietra, följs av 2 Mai Victoria. Från tillägg, mest angelägen 6 Lovely Star, upp snett utvändigt om ledaren bakom den 10 Sweet Letter. Som femte sedan 7 Caviar Viking, längre ner 5 Jade Soon. Så efter lite kubbning där framme så har Thomas Pettersson övertagit ledningen med 6 Lovely Star. Första 500 öppnades på 18,5, är väl troligen klockat på starthästen 3 Orsietra som nu är i rygg på ledaren. Som trea på innerspåret 2 Mai Victoria. Först i andra spår 10 Sweet Letter som följs av 7 Caviar Viking. Vi är på väg upp då alldeles strax för en tidsnotering 1000 meter 19,5. Ingen fart att tala om egentligen för ledande 6 Lovely Star som har fått lugna ner det hela. Har snett utvändigt om sig 10 Sweet Letter. I det andra paret följer sen 3 Orsietra, 7 Caviar Viking, 3 ytter 5 Jade Zone. Från kön kommer nu 11 Sherazade Face för Ulf Olsson. Vi är ute på sista långsidan, 6 Lovely Star leder. Gott gåendes nu via tredje 11 Sherazade Face. Gör det bra fortsatt ytter om ledaren 10 Sweet Letter. I rygg på ledaren 3 Orsietra. Andra par utvändigt där han fastlåst just nu. Per Linderoth med 7 Caviar Viking. Inte fritt spurtutrymme. Med där ute i tredje spår nu också 5 Jade Zone i rygg på 11 Sherazade Face. I sista sväng försöker Pettersson att rycka undan med 6 Lovely Star. Gör det bra, fortsatt Sweet Letter kommer via vida spår. Olsson med 11 Sherazade Face längre ut. Anders Wallin med 5 Jade Zone. Ännu längre ut också 9 Suited Broline. Men 6 Lovely Star håller ännu. 5 Jade Zone närmar sig och tror jag 5 Jade Zone va? Anders Wallins 3-åriga sto efter San Bourbon och vinner på man. Morsidan där, Anders, verkar hitta stilen lite grann. Ja, och ändå var sämre då igen. Hon är väldigt okoncentrerad och sen mentalt. Hon satt igång och slöt från sina naturliga behov. Är 600 kvar och höll på hela vägen mot mållinjen. Så var jättenära galopp flera gånger och hon bromsade sig fel och helt okoncentrerad. Hon skulle springa framåt och må på muggen istället. Ja, jag hörde att du röt tillåtna 100 kvar. Ja, jag försökte med 600 för att få honom att koncentrera och springa framåt istället för att sitta på muggen då, men hon har kapacitet hästen definitivt, men han återföll lite grann till gamla synder nu och hon var lite okoncentrerad, men ja, hon vinner i alla fall. Ja, då har en treåring kvar, Skarpetta i V86-3. En fin treåring det också. Ja, han är det värsta vi har i stallet. Det är finaste treåringen. Han är lite sömngångare än så länge. Jag tror det blir riktigt fin häst nästa år och han har fått dåligt läge idag, så vi kör väl lite snällt och hoppas på pengar och kör en tredje till slut med han. Ni var ett gäng tränare till Malta. Jag hörde att du hade gjort ordningen fin. Rundvandring där i ett par medeltidskyrkor var något att titta på. Ja, naturligtvis mycket museer och sådana saker, så vi är historiskt bevandrade på Malta nu. Vi hade jättetrevligt tillsammans och vi åt gott och vi såg på trav, vi var på hästgårdar och tittade och hästarna hade det betydligt bättre än vad vi hade hört tidigare. Grattis! Tack så mycket!